Jag sitter här med Moda från Kristdemokraterna och tänkte ställa några frågor till honom. Hur ser ert parti på skola, utbildning och vad vill ni förändra? Vi vill ha en jämlik skola där alla kan lyckas. Vi vill även ha mer än bara kommunala skolor. Vi vill att privata skolor även ska kunna komma in i samhället för att det är de som visar bäst resultat. Hur ser ni på vårt försvar här i Sverige? Är det någonting ni vill ändra eller förstärka eller ni tycker det är bra som det är? Vi är det partiet som vill gå med i NATO. Vi satsar även mest på vår skolbudget på försvaret. Så att vi vill att människor ska vara trygga på våra gator. Vi vill sänka skatten för alla. Dagens skatter är alldeles för höga och det får att människor att flytta ut, exempelvis Nordea. Vi får lägga 7 miljarder på att Nordea flyttar ut. Vi vill dessutom sänka skatten för våra pensionärer. Vi lägger mer fokus på våra medborgare och våra problem i samhället istället för att lägga fokus på klimatet. Tycker ni straffet i Sverige är tillräckligt eller vill ni förändra det? Och om jag säger dödsstraff, vad säger ni då? Vi är emot dödsstraff. Vi vill höja straffen överlag. Där är extremt mycket för sexualbrott. För att det är hemskt att kvinnor blir utsatta för detta. Invandring. Hur vill ni att invandringen ska fungera i vårt land? För det första vill att människor ska komma in på ett säkert sätt. I dagens samhälle så kommer man hit med en båt och det vill vi inte att det ska ske. Utan vi vill att människor kommer hit på ett säkert system via asylkvotsystemet där man blir accepterad via hemlandet. Att man, ja du är godkänd asyl här, så kan man ta flyget istället. Och när man kommer hit ska man lära sig svenska från dag ett. Man ska komma in i SFI-klasserna från dag ett. Sista frågan. Varför ska vi just rösta på ert parti? Vi är de som satsar på alla. Verkligen alla. Och vi lovar inte guld och gröna skogar, men vi satsar på alla. Okej, tack så mycket. Tack så mycket.